Hej och välkomna till Nyköping och 2015 års upplaga av Sverigecupen i handboll. Lokalsporten.se är det som sänder i samarbete med Svenska Handbollsförbundet och IFK Nyköping. Jakob Sundberg heter jag som ska guida er genom första matchen här i A-hallen, eller Nyköpings Guiden Arena som den kallas. Och den kommer spelas i flickgruppen mellan Stockholm Gul som spelar i svarta tröjor mot Örebro. Vi drar igenom laguppställningarna här. Vi börjar med hemmalaget Stockholm. Målvakter nummer 1 Cornelia Hermansson och nummer 12 Johanna Breiding. Utespelare Frida Wallin. Nummer 3 Tindra Sundin. Nummer 4 Hanna Eldås. Nummer 5 Alma Kleve. Nummer 6 Frida Ljunggren. 7 Nathalie Skogäng. 10 Frida Höglund. 11 Elise Andersson. 13 Elin Håkansson. 15 Isabelle Andersson. Ledare Akila Söderberg, Viktor Eriksson, Therese Wik Rydberg och Bodil Norrbom. Örebro ställer upp med följande lag. Nummer 1 Josefin Lund. 4 Emilia Berg. 5 Lovisa Fyrpill. 6 Annie Einarsson. 7 Agnes Skoch. 8 Alice Bergmark. 9 Evelina Hammarlund. 10 Elin Hasslinger. 11 Elina Skoglund. 13 Zeneta Tjuka. 14 Vilma Eriksson. 15 Julia Avons. 19 Ebba Sjöstedt och 18 Sabina Hallin. Ledare i Örebro är Christian Fredriksson, Simon Gunnarsson, Sebastian Rostedt och Lovisa Holmqvist. Årskullen i år är flickor och pojkar födda 00 och även några 01:or kommer vara med. Under helgen här, eller börja med fredagen här, så sänder Lokalsporten live alla 26 matcher på 5 olika arenor. Och vi hoppas verkligen att tekniken håller med oss. Vi har kameraman här i A-hallen, Sebastian Ybel. Kalle Eriksson är producent för alla hallar samtidigt. Och han flänger runt här som en snabb liten ekorre. Och se till så att tekniken fungerar på samtliga arenor. Domare i den här matchen är Sofia Selin och Emma Selin. Då drar vi strax igång. Sverigecupen 2015. Stockholm Gul mot Örebro. Matcherna spelas 2x20 minuter. Har Stockholm en 9 meters uppställning med Elisa Andersson, Tindra Sundin och Isabelle Andersson. Här har vi premiärmålet för årets cup, nummer 15, Isabelle Andersson från Sorunda. Stockholm brukar ju ha starka lag och i år så har ju Stockholm 2 lag med, både på pojk- och flicksidan. För man har så många duktiga spelare
stora regionen Stockholm. Jättefint spelat Örebro och får ett straffkast. Örebro samtidigt drabbas Stockholms nummer 7 Natalie Skogen av en varning. Alice Bergmark blir neddragen. Lovisa Fyrpill ska slå straffen. Johanna Breiding i Stockholmsmålet lyckas täcka utskottet som går över. Snabb kontring. Alma Kleve. Både Stockholm och Örebro praktiserar ganska offensiva försvarsspel. 3-2-1 uppställningar. Erövra bollen. 3-0. Går det undan. Elisa Andersson från Silving tröja. Så, nu har jag fått med mig producent Kalle Eriksson för det här evenemanget. Hur känns det, Kalle? Nu känns det bra. Ska bara höja ljudet lite här. Ska vi se här hur man gör. Hör du mig bättre nu, eller? Nu hörs det bra. Vad bra. Nej, men det känns bra. Det gör mycket att stå i, såklart. Men nu är alla bitar på plats. 5 livesändningar samtidigt och det är bara att titta och köra. Roligt. Vi har ju rutinen från förra året. Vi har ju det. Örebro letar första målet. Ja, väldigt svårt att komma till. Stockholm spelar tufft, aggressivt. Försvarsspel. Vinner man i alla fall ett frikast och får börja om. Örebro representerar spelare från tre klubbar. Lindesberg, Örebro och Järnvägen. –4-0 till Stockholm. Återigen, nummer 15, Isabel Andersson. Speltiden är alltså 2x20 minuter. Lagen har rätt till att ta 3 stycken timeouter. Punktmarkering är inte tillåtet, men offensiva försvar funkar alldeles utmärkt. Tindra Sundin kommer fri. 5-0. 5-0 till Stockholm. Målskydd. Och där kommer timeouten av Örebro. Kan ni vara lite nervöst så här i första matchen. Den största turneringen för de här flickorna än så länge. Minns själv, jag var med i den här turneringen någon gång i början på 90-talet. Otroligt nervös var det och det gick riktigt, riktigt illa. För oss deltog i Sörmlands lag då. Men en fantastisk turnering att få delta i som spelare. Även ledare och domare också. Domarna som liksom spelarna är här för att visa upp sig och bli bättre. –5-0 till Stockholm gul mot Örebro. Vi har spelat 4 minuter och 39 sekunder. Ebba Sjöstedt, Lovisa Fyrpill på 9 meter. Kommer Ebba skott i ribban, bra räddning Johanna Breiding.
Lite för snabb och hafsig kontring. Örebro kan fortsätta jaga sitt första mål. Turneringen. Sabina Hallin var det som sköt förut och ingen annan. Jättebra försvar av Stockholm. Tajt och tufft. Örebro har svårt att komma till läge. Kommer han till på kanten. Bra räddning. Stockholm kontrar på. Smäller hit 6-0. Valentina Kosic från IFK Tumba. Stockholm gul representeras av spelare från Tumba, Silvinge Troja, Sorunda, IK Bolton, Årsta, Skuru, Västermalms, IF och Gustavsberg. Övergångsspel från Stockholm. Klock går över med två linjespelare. Blir lite rörigt i Örebroförsvaret. Blir varning på Vilma Eriksson. Sju-noll. Frida Höglund. Vilma Eriksson fick gult kort. Samtidigt utökade Stockholm ledningen till 7-0. Hoppas att Örebro kan göra ett kasse här som kommer in i matchen ordentligt. Det blir stressad av att man ligger under. Varning på Stockholms nummer 3, Tindra Sundin. Stockholm brukar ju tillsammans med Göteborg och Skåne vara förhandsfavoriter. Och förklarliga själv. Bra spelat Örebro. Och straffkast igen. Straffkast Örebro. Stockholmarna står i målgården och täcker. Vilma Eriksson ska slå den här straffen mot Johanna Breiding. Där sitter ettan. 7-1. Stockholm Örebro. 8 minuter in i matchen lite drygt. Vilma Eriksson. Övergångsspel igen. Bra täckt den här gången, men Stockholm tar returen och sätter 8-1. Valentina Kosic igen. Valentina Kosic gör ställningen 8-1. Ni ett. Tindra Sundin. Stockholm målskytt nummer 3, Tindra Sundin. Stockholm gul och Örebro har även i sin grupp Halland med grupp 3. Bra gjort. Julia Avansson lurar sin försvarsspelare som får ett gult kort.
Dalila Akimay. Utmanar Dalila igen. Den här gången är Dalila med på noterna. Tufft, aggressivt försvarsspel av Stockholm. Som vinner bollen, men oschysst tycker domarna. Örebro frikast. Halvvägs in i första halvleken. Örebro jagar och jagar. Stockholm spelar mycket bra försvarsspel. Breding plockar de skott som går igenom. Bra spel ut på kanten. Nummer 9, Dalila Akimay från Årsta, gör 10-1. Många steg. Elin Hasslinger blev lite ställd. Örebro har problem i sitt anfallsspel. Kommer inte riktigt till några vassa lägen. Stockholms försvarsspel är tufft och aggressivt. Stockholm har ju stora favoriter till den här matchen. Bra spelat återigen i Stockholm. 11-1 har vi efter 12,5 minut. Valentina Kostić igen. Nummer 14, Valentina Kostić. Hennes tredje mål. Den här matchen har vi en pojkmatch i A-hallen och den spelas mellan Stockholm Röd och Bohuslän Dal. Fortfarande hög intensitet i Stockholms försvar. Örebro får det svårt. Försöker med utmana på kanten. Får ett frikast. Man stressar till en dålig passning. Stockholm kan vända spelet. Lite hafsigt och slarvigt spel nu i båda lagen. Stockholm gul mot Örebro.
11-1 efter 15 minuter. Bra genombrott. Snyggt mål, Örebro. Reducerar 11-2. Målskytt nummer 14. Vilma Eriksson. Riktigt fint genombrott på kanten. Hanna Eldås. Målskytt nummer 4. Tumba-tjejen. 12-2. Elin Hasslinga där som får en riktig knuff men får iväg ett skott. Belönas med ett frikast. Kantövergång från Örebro. Men fortfarande bra försvarsspel i Stockholm. Stockholm kontrar. Bra skott, bra räddning. Josefin Lund från HK Järnvägen har armarna uppe. Målvaktens boll, över tramp. Och en utvisning. Örebros nummer 15, Julia Amonds. Julia Amonds. Utvisning för att kasta bort bollen. Lite frustration där. Ännu tuffare för Örebro nu då. En tjej mindre på plan. 12-2 till Stockholm. 3 minuter kvar av den första halvleken. En av 26 matcher här i Nyköping idag. En av 6 matcher vi ska följa här i A-hallen. Det finns alltså 4 hallar här nere i Rosvalla. Nya, precis nybyggt sedan förra året. Han är premiär med en handbollslandskamp. Sveriges herrar slog Lettland. Och sen har vi den gamla sporthallen uppe i stan som också användes till några få matcher i den här turneringen. Så det kan bli åka lite buss för lagen som ska upp till stan. Här ligger ju cirka 10 minuter med bil från citykärnan. Örebro reducerar 12-3. 12-3, målskytt nummer 19. Ebba Sjöstedt från LIF Lindesberg. Klassiska klubben utanför Örebro, Lindeskolan. Som har en väldigt trevlig grill i närheten av arenan. Kretschmars Inn tror han hette. Se om Örebro kan komma lite närmare här innan pausvilan. Vill inte ta för tidigt avslut nu när man har en utvisning. Tyvärr tappar man bollen där. Stockholm kan kontra. Vid ett friläge. Kommer i vinkel men gör det ändå jättefint. Elin Håkansson från Tumba. 13-3 till Stockholm. Gul. Fick en liten knuff men lyckades knorra in bollen med studs. Förbi Josefin Lund i Örebro-målet. Ett lurigt skott men Breiding klistrar den. Och ett perfekt utkast. Oj vad snyggt. Till nummer 4. Hanna Eldås. 14-3. Häftig sekvens. Breiding klistrar bollen. Och sen ett perfekt 30 meters utkast.
15 sekunder kvar av första halvlek. Stockholm kommer till läge direkt på kanten. Men skjuter stolpen. Örebro har 8 sekunder på sig. Måste man nog gå på skott. Slarva bort. 2 sekunder kvar. Där är det slut. Det målet räknas inte. Vi har halvtidsvila och Stockholm gul. Örebro står 14-3. Vi är alldeles strax tillbaks med den andra halvleken. Då kör vi igång den andra halvleken mellan Stockholm gul i svart och Örebro i rött. Stockholm gul leder 14-3 efter de första 20 minuterna. Har väl varit minst ett snäpp för stora för Örebro och Stockholm. Vi får se om Örebro har snackat igenom hur de ska spela i den andra för att komma lite närmare. Stockholm har bytt målvakt. Johanna Breiding har gått ut och ersätts av Cornelia Hermansson från Gustavsberg. Det är viktigt att alla spelare får chansen att visa upp sig i den här turneringen inför
Oj, vad snyggt spelat. Visa upp sig för all publik och tränare och förbundskaptener som är här och tittar på morgondagens storstjärnor. De är ju bara 15 år än så länge. De här tjejerna och killarna. Kan man inte tro ibland när de bjuder på fin handboll. Där spelar man bra i Örebro. Kommer till övertal med en fin räddning av Hermansson. Benparad djupt ner. Vig över Trump där. Fint utkast av Hermansson. En bra hemjobb också. Försvaret. Och Lovisa Fyrpill. Som tar bort den kontringen effektivt. Stockholm lugnar ner det. Ställer upp sig för att styra upp ett anfall. Tindra Sundin som bestämmer vad som ska ske. En övergång och sen ett avstämt skott. Upp i krysset. Nummer 15. Isabella Andersson igen. Fint spelat, men tyvärr över Trump där för Örebros del. Bra räddning, Julia. Josefin Lund, förlåt. Josefin Lund läser det skottet bra. Hela kroppen bakom bollen. Hon räddar. Riktigt till superlägen här i Örebro, utan ta skott utifrån och gör det ganska lätt för Hermansson i Stockholmskassen. 15-3 har vi alltså till Stockholm. Spelat 4 minuter av den andra halvleken. Återigen hittar man in fint på linjen, men tyvärr är övertramp där. Och Stockholm erövrar bollen. Jättefint skott från kanten upp i bortre krysset. Frida Wallin från Västermalms IF. Nummer 16-3. Inte så mycket folk än på läktarna här i Nyköpingsguiden Arena, den stora A-hallen som rymmer 2500 personer. Men det är ju första matchen också för hela Sverigecupen. Med gruppspel idag och imorgon, sen börjar slutspelet lördag kväll och finalspel på söndag. Tindra Sundin helt fri, gör inga misstag. 17-3 till Stockholm. Har man möjlighet tycker jag man ska ta sig ner till Rosvalla arenor och titta live på de här tjejerna och killarna. Kan man inte det, ha långt att åka, så sänder vi live samtliga matcher från fem hallar.
Tindra Sundin igen helt fri. Inga problem den här gången heller. 18-3. Ställningen 18-3. Stockholm visar ingen pardon mot Örebro. Fortsätter trumma på. Släpper inte på gasen. Kan ju vara viktigt i såna här kupper med målskillnad. Varje mål kan vara viktigt även för Örebro. Man inte ger upp nu när matchen är körd, utan fortsätta kämpa. Det är sånt som förbundskaptener och annat ledar folk tittar på. Inte bara hur om man gör mycket mål, man visar för attityd och vilja och kämpa glöd. Sånt som utmärker en bra spelare. Fint spelat. Och tyvärr övertramp igen. Får nog titta upp lite mer på linjerna här. Om de ska komma närmare. Istället utökar Stockholm 19-3. 19-3 till Stockholm. Hårt toppskott. Nummer 15, Isabel Andersson. Isabel Andersson igen. Hårt skott i bortre krysset. Fint tekniskt nummer. Man 3-1 i Stockholm. Och det är 21-3. 23 till. Nej, 23, förlåt. Nummer 2, Frida Wallin. Gör målet. Timeout Örebro igen. Örebro har ju slarvat lite för mycket anfallsspel och släppt in väldigt mycket enkla kontringar för Stockholms tjejerna. Nästa match i A-hallet spelas klockan kvart över tre. Det är killarna den här gången, Stockholm lag röd, möter Bohuslän dam. Idag fredag är det alltså matcher ända fram till sista matchen idag är klockan 20.15 i samtliga hallar utom i sporthallen där det är sista matchen 18.30. Imorgon lördag får ni gå upp och ställa klockan. Första matchen 9.00 här i Nyköpingsguiden Arena A-hallen. Och likadant på söndag. Klockan 9 på morgonen drar vi igång. Om ni är med ska se alla matcher, vilket jag tycker ni ska göra. Vi kommer vara här i alla fall. Varenda match ska bevakas. De här härliga tjejer och killarna. Födda 00-01. Jättefint utkast igen. Hermansson till Sundin. Sundins fjärde kontring här på kort tid. 21-3. Tindra Sundin. Det är häftigt att se att Stockholm, även om de leder med 18 mål, att slänger sig efter bollarna och visar att de vill erövra bollen. Bra skott, bra räddning, Cornelia Hermansson igen.
Ebba Sjöstedt som provade från höger nio. Fin liten kantövergång. Alma Kleve som smög in bakom försvaret. Blev dragen i armen och straff och utvisning. Emilia Berg får sitta 2 minuter. Frida Höglund. Gör inga misstag. Straffkastet är mål. Ställning 22-3 till Stockholm. Gul. Nummer 10, Frida Höglund. Sista 10 minuterna blir väl en transportsträcka här för Stockholm. Örebro kan komma lite närmare. Bra genombrott på kanten. Men trampar tyvärr över. Stockholm kan kontra. Tindra Sundin lugnar ner spelet. Bestämmer vad man ska spela för övertagsspel. Men hon går över själv på linjen. Så blir man 2 linjespelare. Och en av dem blir helt fria. Fint övertagsspel av Stockholm. Frida Höglund igen. Frida Höglund. 20 måls ledning nu för Stockholm. 23-3. Väldigt offensiva i Stockholms försvaret. Vill erövra bollen för att få ett anfall till. Med en tjej mer på banan. Jättefin stegersättning och måste Elise Andersson nära en 2 minuters utvisning där. Kom lite efter. Och där kommer den utvisningen som ett brev på posten. 2 minuters utvisning på Stockholms nummer 11, Elise Andersson. Jättefint utmanat där. Vilma Eriksson i Örebro. Och då tar Stockholm en timeout. Nu fylls det på lite på läktarna, men det är inte så mycket åskådare utan det är flest deltagare. Vi ser Skånes tjejer här sitta strax nedanför oss. Sen har vi ett gäng grabblag på andra sidan med Stockholms killar. Nej, det är Dala Göteborg som sitter här. Deras grabbar och spanar på sina kompisar. Skånes tjejer som vann förra året. Även på pojksidan man tog storslam. Tjejernas final som en riktig rafflande tillställning avgjordes på shootout. 16-15 blev det till slut. Skåne segrade då. Men nu är det Stockholm gul som har ett rejält grepp på Örebro i den här premiärmatchen. 23-3 står det och vi har spelat 11 minuter och 27 sekunder av den andra och sista halvleken. Spel 5-5 nu. Ytterligare 3 sekunder. Stockholm gör mål. 24-3 till Stockholm. Nummer 8. Nummer 8, Smilla Witzas. Smilla. Örebro spelar med fullt lag. Nu är Örebro fullt lag. Övertalsspel. Fin räddning. Cornelia Hermansson.
25-3 från höger nio. 25-3 till Stockholm. Målskytt nummer 13. Elin Håkansson. Är det som gör det där fina hoppskottet. Återigen stångar sig Örebro blodiga mot här försvaret. Bra skott där dock i stolpen. Stockholm åter fulltaliga. Elin Håkansson. Kanten, bra kantavslut. Hänger fint. Eldås drar stolpe in i bortre. Nummer 4, Hanna Eldås. Ställningen alltså 26-3, cirka 6 minuter kvar av matchen. Slarvar man i Örebro igen. Målskytt nummer 13, Elin Håkansson. 27-3, rätt igenom försvaret, Elin Håkansson. Ytterligare en duktig tjej från IFK Tumba. Kamp om bollen. Mycket fint hemjobb. Och en utvisning. 2 minuters utvisning. Får hon med sig där. Vilma Eriksson. Bra, bra jobbat. Viktigt då. Även om matchen är körd att man kämpar hela vägen ut. Det gjorde verkligen Vilma där. Sprang 20 meter och slängdes efter bollen. Vis på bra karaktär som är viktigt hos alla handbollsspelare. Se om Stockholm kan göra något i, jag menar en kort, men slarva bort lite för tidigt. För tidig passning. Där sitter den, Vilma Eriksson. Kämpat 28, hårt av tuff bevakningen. 28-4. Målskytt nummer 14, Vilma Eriksson. Fint genombrott. Straffkast. Valentina Kosic tar sig igenom. Stoppas ganska bryskt. Där har straffkastet. Frida Höglund igen. Från 7 meter. Stockholm gör mål på sin straff. Inga konstigheter. 28-4. Nummer 10, Frida Höglund.
Jättebra räddning. Så kommer en kontring. Stockholm är snabbt upp. Kosic igen. Och en utvisning också. Får hon med sig Annie Einarsson. Valentina Kosic. Knuff i sidled. Då är det nästan utvisning varje gång. Annie Einarsson. Bra av domarna också. Hållit en bra nivå hela matchen. Sex mot fem här i Stockholm nu. Se om man spelar lika offensivt försvarsspel. Man gjorde förra gången man var en tjej mer på banan. Lite lägre den här gången. Man vill stressa Örebro. Det gör man där också, vinner bollen. Felaktigt inkast. En fot måste vara på linjen. Uppmärksamt av domarna. Fint rullningsspel av Stockholm. Vända ut på högerkanten. Dalila Akimej har inga problem. 34. Över 31. Eller över 30. 31-4. Sista en och en halv minuterna. Stockholm går mot en stor seger här i premiären mot Örebro. Bara en minut, 10 sekunder kvar nu. Nästa match här i A-hallen, pojkar. Stockholm röd mot Bohuslän Dal. Matchen börjar klockan 15:15. Smilla gör sitt tredje raka mål. 32-4. Nummer 8, Smilla Witsas. Fint underarmskott. Snyggar till siffrorna. Sabina Hallin. Ett underhandsskott lågt, otagbart. Hermansson. Återigen, 33-5 ser det ut att sluta. Vi har 5 sekunder kvar av matchen. Och det slutar 33-5. Stockholm visar musklerna direkt i första matchen. Slår Örebro alltså med 33-5 i premiärmatchen. Stockholm gul. Blir något att bita i för övriga lag. Vi är strax tillbaka med nästa match. Då är det grabbarnas tur. Bohuslän Dal möter alltså Stockholm röd. Så ni stockholmare som tittar sitt kvar, så kommer det till Stockholms gäng alldeles strax.